Jag har aldrig varit med om att en concealer har korvat sig ansiktet liksom. Jag vill liksom ha typ så här lite gradient som man tror att det är GB-glass med tre smaker liksom. Hej mina darlings och välkomna till ännu en sminkvideo. Som ni kanske redan vet så har jag varit på Ullared nu och har ni inte kollat på vloggen så finns den här uppe och likadant Howlen. Och där köpte jag lite nytt smink som jag tänkte vi ska pröva idag. Bland annat en concealer från El Cubisu och en annan concealer som är jättetjock och jättekonstig. Och så en ny foundation och så lite annat smått och gott som mascara och brynpennor och ögonskugga och lite sånt. Nice indeed, yes. Men just nu känner jag att jag har glömt någonting och jag kan inte komma på vad det är. Just det, jag måste ha primer måste jag ha, för annars så kommer det se för jävligt ut. Så att jag ska bara gå och hämta den. Så nu har jag hämtat min concealer från Wet n Wild, Teknik Anti-Blemish, den är faktiskt jättebra. Och så min ögon Q10 ögonkräm, för att inte jag ska bli rynkig som satan, för jag använder fake-produkter så jag dör av allting som är där i. Men vi ska ta och börja direkt faktiskt, och vi ska ta och lägga min primer, yes please. En klick, och två klick, och tre klick, och jag har inte fixat mina ögonbryn så de ser ju fan för jävliga ut, men det gör ingenting. Lite concealer och en brynpenna så blir det skitbra, ja då. Ja, det här känns stelt, jag har inte gjort det här på nästan ett halvår nu, så vi har sminkat mig framför kameran och please. Den nya contour-grejen, jag hoppas att den här concealern är concealern är bra, för att jag behöver all concealer jag kan få, för att det ser ju fan ut som greve Dracula eller har varit och sögit med ögat eller någonting. Man bara, men hej. Beautiful boy. Nu har jag hämtat mina beautyblendrar och jag har fuktat dem så de ska vara moist as fuck. Just as me. Jag har faktiskt gått över från att använda en torr beautyblender till en lätt fuktad beautyblender, vilket betyder att jag har dränkt den i vatten och sen klämt åt den som en Dolly punkhyla liksom och bara kramat ut allting ur den. Så let's start with this new foundation. Yes indeed, it's from Wet n Wild. Yes indeed. Soft beige Budox. Den är cruelty-fri och förmodligen alltså vegansk, men bara för att den inte har plågat några djur så betyder inte det att den är vegansk, men den är vegan. Oj. Det var en sån här spackelgrej till denna. Ja. Då är det bara att börja spackla sig nu då, precis som vanligt. Hur mycket ska man nu ha på en sån här räck och det som är på den här pinnen, eller vad är det vi märker och ser? Vi tar spackelspaden nu och så sätter vi oss lite på sidan så att ni ser bara Och så bara spacklar vi som satan. Jag använder viewfinder nu så jag ser lite bättre vad jag lägger min foundation. Så gör vi. När gånget är bra, ja då. Jag vet inte hur mycket jag ska ta av denna. Är det här för mycket kanske? Men den var väldigt flytande, kände jag. Let's blend this shit right now och hoppas att den döljer någonting. För att annars är det ju fan bajs. Och hoppas att det är rätt färg också. Fan, gången var i vägen. Jag brukar ha mössa på mig ibland när jag sminkar mig, men inte idag för att jag orkar inte resa mig en gång till och hämta den här jävla mössan. Än så länge så har jag bara sminkat fast fyra hårstrån i pannan, så det är ju bra. Alltså, än så länge så gör den ju det den säger att den ska göra. Det är den här Wet n Wild Photo Finish någonting. Den ska tydligen göra att man ser sådär jätte-airbrushed och fin ut liksom. Titta, nu kommer en mössa här. Fan vad nice. Tack så mycket. My special little darling. Så nu blir det plötsligt mycket lättare att göra det här. Tyvärr kan jag ju inte göra något wear-test på denna, för jag sminkar mig på kvällen. Men vi kan ju åtminstone se hur den beter sig på ansiktet. Eller på mitt ansikte i alla fall. Och jag är ju väldigt oljig i huden. Eller väldigt torr. Det är liksom antingen eller. Antingen ser det ut som jag har badat i babyolja. Eller att jag har varit i Saharaöknen en hel vecka liksom. Det finns inget mellanting. Det är antingen torr som satan eller blöt som satan. Det är typ som tjejer då med andra. Antingen är det blött eller så är det torrt. Det finns liksom ingen sådär halvstånd för tjejer liksom. Vad jag vet. Det kan någon enlighten mig om det kanske, så att jag inte bara så här är värsta mansgrisen som sitter och sminkar sig nu. Man bara, hate all the women so hard you can die. Alltså jag tyckte faktiskt den hade
Den hade bra täckning, men man fick ha väldigt många spackeltag liksom med produkt för att det skulle sätta sig. Jag ser att liksom att min näsa behöver lite till, så att jag får väl ta lite till på näsan då. Så att den, fan, det luktar fan målefärg, men visst. Ta lite till på näsan så att den döljer sig, för att den här, i och med att den är sån fotofinish, så blir den väldigt torr, så man måste liksom vara noga med att inte vänta för länge när man sätter på denna liksom, kände jag nu. Jag vet inte om ni kan se det om jag zoomar in här nu på min näsa liksom. Och så fokuserar vi, tack. Ni ser här, den skiftar liksom redan där inne och under ögonen. Antingen så är det produktens fel, eller så är det mitt fel. Och jag antar att det är produktens fel, för jag kan faktiskt inte göra fel. Men vi får väl helt enkelt se hur den ser ut när concealern åker på. Just nu ser det här torrt ut. Det är liksom, ja, det rullar sig kring ögonen. Men ändå, det ska säkert bli jättebra, bara man har på sig fuktkräm och sånt innan man sminkar sig, inte bara primern. Jag har ju två concealers som ska pröva. Så vi ska ta den här Cubis Light Reflecting Concealer på ena ögat, och så ska vi ta Cubis London Correcteur på franska. Under andra ögat så ser vi vilken som gör det bästa jobbet liksom genom att täcka ögat här. Så vi tar och börjar med läppstiftsgrejen, och det ska jag ha. Oj, nu så fuckar ljudet sig för alla människor på hela jorden. Vi börjar concealer nu då, för jag ska ha det här som, jag har ju concealer som bas till ögonskuggan också liksom. Så vi får väl ta, oj vad den är tjock. Oj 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 vad det går dåligt nu, känner jag. Vi får väl, oj vad den här kommer att creasa sig satan i. Den här kommer jag typ bara på läpparna bara, men det skulle vara fjortis eller någonting. Den här var väldigt tjock, men visst. Vi försöker, vi gör ett tappert försök med denna concealer från Cubis London. Jag tror jag tar alldeles för mycket nu, men det gör nog ingenting. Så nu läpparna bländade för att jag kan ha läppstift på. Men vi försöker blända här nu under ögat. Och hoppas att det faktiskt gör någon nytta, den här concealern. För jag tyckte faktiskt att den var nästan på tok för tjock alltså. Man får typ dra ut den, för den är så jävla krämig konsistensen. Oj vad det inte blir snyggt under ögat där, nej. Fan är det som pågår? Vad är det här för jävla skit concealer? Look at that! So good I can die. Yes, den concealar ingenting, och när jag försökte blända den så bara försvann all foundation i det ögat. Den sög balle, så att köp inte den, kan jag ju säga. Den kan vi ge till någon som man inte tycker om, så kan de använda den istället, så kan de se förjävlig ut för att de är förjävliga personer. Nu på andra ögat ska vi ta den här Cubis Light Reflecting Concealer. Den är flytande för den är på sån pinne. Ska vi ta och pinna ut det här nu då vid ögat. Ja, den här konsistensen kändes faktiskt på tok mycket bättre, och fan vad ljus den var. Men det är ljus concealer tycker vi om. Vi tar lite på ögat också som primer. Yes indeed. Och så ska vi ta lite på näsan. Så typ ett tjockt streck, så blir det skärpan sig jättebra. And let's blend that shit. Take that, booty blendaren, booty on your face. Jag tror det är något fel på min hud idag alltså. För så här jävla creaset och torrt brukar det fan inte bli. Vad fan är det som händer? Är det något fel på beauty blender? Alltså se, kolla på det här. Why? Fan är det som händer? Så här brukar det aldrig bli med dåligt smink. Ja, ni ser resultat. Jag tror det är min beauty blender som är kanske inte är ren nog. Eller så är den på tok för ren, så den bara fuckar till allting. Eller så bara den blir gammal, jag vet inte. Oj, vilka gula tänder jag har. Nåväl, hvis vi zoomar ut igen så ser det kanske lite bättre ut. Men alltså det är någonting som pågår som jag inte har kontroll över. För så här illa kan det fan inte vara. Vi gör en redig triangel nu. Så gör vi. Yes, vi får ju försöka få en sida att bli helt okej i alla fall. För att annars så är det ju fan kaos om det här inte blir bra. Det är någonting som pågår här som jag inte, jag vet inte vad det är som händer, men någonting händer och jag är inte glad med det. Fan är det här? Jag menar alltså dåligt smink ska gå och blända, men alltså det fan är det som pågår? Jag tror det här blir det mest
failade sminkningen i världshistorien för mig. Det här är fan värre när jag börjar sminka mig. Den här beautyblendern får jag nog slänga alltså. Alltså det blir typ som små korvar i ansiktet. Jag fattar inte det. Jaha. Vi får väl se ut som crack coaster och så bara fortsätter vi. Wait. Var är min kontor? Där är min kontor. Nu ska vi ta kontora mig i alla fall och kanske rädda det här. Lite kontor. Min kontor är snart slit. Det skulle jag ju köpa på Ullared också. Men det gjorde jag inte för jag var dum i huvudet och snål. Så vi tar den där som är alldeles för mörk för mig för att det gör ingenting. Det ser ändå förgävligt ut så vi kan lika gärna göra något förgävligt med det. Så kanske det kan bli en look av det. Oh, that contour so dark I can die. Let's do it up here as well. Yes, ooh. So orange I can die. Ooh. Förskräckligt. Let's highlight this shit as well när vi ändå håller på. Med lite ljust puder. Vi försöker sätta ögonhålan med det. Så. Och så ska vi ta och contoura min näsa. Ja. Let's just make that nose snatched as fuck with this shit brown contour. Let's blend this together and hope for the best. Yes. Alltså om vi nu bortser från att bas, alltså foundationen och concealern ser för jävligt ut, så ser liksom allt, alltså kontoren blir skitbra. Den gick lätt att blända. Jag fattar liksom inte vad det är som pågår liksom kring ögonen här. Det är precis som att det blir små korvar av concealern och jag har aldrig varit med om att en concealer har korvat sig i ansiktet liksom. Nu ska jag åtminstone ta och sätta det här för jävliga spektaklet. Så vi tar mitt kubispuder som kostar 15 kronor och så prövar vi sätta det. Det är translucent powdery och det luktar gammal kärring och lavendel. Så att det är ju en doft som är välbekant men kanske inte det man vill ha i ansiktet hela tiden. Men let's try it out. För att någonting måste vi göra för att rädda det här liksom. Och just nu känner jag att det kommer inte gå att rädda det här men ändå. Ooh, that sickening face. Men vad jag är så sjuk ut på riktigt. Och concealer ser ut som jag håller på att dö. Nu är det ögon. Och då har jag faktiskt köpt en splonkandes ny ögonsuggarpalett som jag tänkte vi skulle fucka till idag. Så att let's look inside. Yes, please. Woo! Shit, pommes. Det kunde gått åt helvete där, ja. Så ser den ut, så fin är den och den har sån skyddsplast som ingen kommer att bry sig om att lägga tillbaka så det är lika bra att jag slänger den på golvet så direkt så kan den ligga där. Och nu kollar jag den här och så ser jag att wow, de där gröna färgerna vill jag ha i mitt ansikte. Så här ska vi ta de gröna färgerna i mitt ansikte tänkte jag. Men vi ska ta och börja med att ta och lägga en transition in color, yes indeed. Så jag tänkte vi ska ta den här jättevita där så kommer pigmenten synas mer. Kan vi ju hoppas i alla fall, vi inbillar oss att det är så. Att det här är som en grundfärg liksom. Fan vad det inte var bländat där så, jag skit i det. Oh yeah. Den hade varit sparklig, hade den varit bra att ha som en typ highlighter. Så fan jag får panik när jag ser vad som har hänt kring mitt öga. Så det är fan panikkaos på riktigt. Nu ska vi ta en som är nära min egen hudton. Så därför tänker jag att den där... Den här ligger rätt så nära foundationens ton. Så därför ska vi ta den och lägga som en transitioning color. I mitt crease. Man bara yes please. Put it in the crease. And drag it upwards like a little hoe. Yes. Och det här är för att få lite depth i ögat innan vi packar på ännu mer färg liksom. Men lite färg har fan ingen dött av. Inte mycket heller för den delen. Så. Nej. Jag tänkte att jag vill ha lite den här ljusgröna limefärgen här. Tänkte jag, den kan vara snygg att ha på ögonlocket liksom. Därför tar vi min packing brush så vi kan packa på med ögat. Med en väldigt stark känsla av att de här färgerna kommer att vara väldigt tydliga. Det får tiden helt enkelt utvisa. Det stod på paketet att de är highly pigmented. Men det får vi ju se om de är highly pigmented eller inte. Just nu så det syns att det är ljusgrönt på mitt öga. Men... Och så är ju med min bas
vi är sådär jävla korvig och skit, så vet jag inte om det är att ögonskuggorna är dåliga nu, eller om det är för att basen är dålig som gör att det blir sådär patchy som det är nu. Men det får vi ju se. Ojsan, oj. Lite ljusgrönt, har ingen dötter, nej. Sen får vi försöka smoka det här så det blir lite mörkare i kanten. Och så lite ljusare där, och så lite mörkt så, lite sådär, lite så. Lite glow och lite shit och lite bajs. Och så jag tänkte att vi ska ta där, gröna färg. Den så. Vi satuerar borsten med det. Och sen så bara lägger vi på det i ögonkanten. I yttre viet. Oh, den var pigmenterad. Ja, men hej. Hej. Vi ska ta och blända det här lite nu. Och jag kommer ta min Sigma F75000. Vi tar och försöker blända det här utåt, inåt och uppåt. Eller inåt och uppåt, så att jag får liksom en snygg smoky. Det man ska tänka på med de här fan att de är väldigt bildable och väldigt pudriga, så man får fan vara försiktig när man lägger på det, för att just nu ser det ut som någon har typ möglat med ansiktet. Det här blir inte bra. Skitsamma, vi kör på lite perlemorosa, laxrosa och så den där lila grejen här, oj. Det kan vi köra här inne så, och så kan vi dra det utåt så blir det som en påfågel. Oj, snyggt. Nej, fy fan vad fint det blir. Nu ska vi ha något lite mörkare mitt på, så det blir så där dramatiskt. Man bara, yes please. Vi tar en annan färg mitt på. Jag tänkte vi kan väl ta och pröva en den här. Den där ser fin ut. Så gör vi. Vi tar den, satuerar borsten först med den ljusa där, och sen lite med den där skimriga där, för vi vill ha lite skimmer mitt på locket. Yes, pat that on. Jag tror man får faktiskt använda en packing brush för att få upp färgen, för att om man använder en sån tapered brush så går fan all färg åt helvete. Man får typ hälften på golvet och hälften på borsten, och det vill man ju inte. Sketsnyggt säger jag bara. Sketsnyggt som satan, vi bländar vi. Jag vill liksom ha typ så här lite gradient, som man tror att det är GB-glass med tre smaker liksom. Det är den looken jag går efter. Men typ så här. Väldigt natural, inte alls ögonfallande liksom. Upp i ögonbrynen säger jag bara, det är 30-talet all over again. Alltså den var ju inte jättepigmenterade, jag tänkte att de skulle vara mer pigmenterade när det står superpigmented, men bara nej. Vi smokar ner det under ögat så. Sen får den här ögonlocken vara för... AJ! Skitsnyggt, inte alls crusty as fuck. Men lite highlight får vi ju faktiskt ta, så vi får ta den här silvriga och så bara... in i ögat så. Yes. Oh, this party look is so glamorous I can die. Den blir säkert bra när man lär sig använda de här väldigt pudriga skuggorna. Men annars så var de väl, det var nice att det var mycket färg, så nu ser det ut som GB-glass deluxe. Det var liksom det jag ville hela tiden. Så nu ska vi ta och pröva mascaran, tänkte jag. Och den har den här borsten från 2008. Och den heter Cubis Volumizing Mascara Volume Enhanced Mascara Defines and Thickens Lashes Without Smudging. Som är något som kan klia med ögat utan att det händer någonting. Så det ska vi väl ta och pröva. Så det här är fan 40 som mascara deluxe. Volumized as fuck. Som en geisha bara kan döda en man med blicken liksom. Alltså de blir ju fan så jävla feminina, så det är inte sant alltså. Det var mascaran, vi kan nog ha lite närmare så blir det lite mer osmickrande för mig. Men då ser ni bättre hur mycket jag har fuckat upp idag. Jag köpte även en sån här, jag trodde det var kajal, men det var tydligen eyeliner, så jag blev jättebesviken när jag kom hem och har spenderat 12 spänn helt jävla onödan på någonting som jag redan har bajsmycket av. Men nu har jag förköpt den, så nu får vi ju fan ta och prova och se om den är bra, fast jag skulle gjort det här innan min mascara var lagd, känner jag ju nu. Men skit i det, det blir bara extra spännande då vad som händer när man gör så här. Det är liksom här reverse makeup challenge all over again. Shit vad tjock den var. Jag tyckte den var lite tjock, men
den kanske, den släppte ifrån sig färgen rätt så okej, så det här kanske blir, det här blir kanske bra. Pröva linea mitt jävligt rynkiga öga. Och nej, jag kan fortfarande inte linea mina ögon, men alltså, ooh, that brightening effect is so goddamn amazing. Yes, that wing, so good I can die. Och sen så bara kör vi stenhårt in så här, så. Ja, det ögat blir inte så jävla snyggt, men skitsamma, det är en vinge. Vi låtsas att det är en vinge. Vi kan ju faktiskt göra en sån emo-grej där man ritar ett sånt kors så vid ögat med eyeliner och bara, åh mamma, jag vill dö! Och sen så kan vi göra ett hjärta så här istället, så. Bara för att visa att vi kan älska också. Skitsnyggt, 2008 all over again. Jag tyckte det passar bra med temat med den här mascaran från 2008. Men nu har vi bara läppar och ögonbryn. Och jag köpte en sån här fin penna till det. För jag tyckte inte det var bra att lägga med puder varje dag. För det blir så pudrigt allting i ögat. Så jag tänkte vi prövar en penna. Vi uppgraderar oss till en penna till att börja med. Sen kanske det blir en mjuk penna. Sen kanske det blir på mig. Och sen kanske jag typ har två tejpbitar i ansiktet istället varje dag. Men vi prövar och börjar liksom pilla i ögonbrynet med den här väldigt hårda pennan. Alltså den har en sån fucking jävla borste på den här sidan som man kanske ska ta och använda den och dra ut färgen med. Oj, väldigt vad brunt mitt ögonbryn blev, men det ser inte ut som en svart mask i alla fall, så det är ju nice. Markerade bryn, ja då. Men jag hade förväntat mig att den här skulle vara lite mjukare att arbeta med, för att det här var faktiskt lite jobbigt. Jag har haft en kallare färg för det ser ut som jag, det är inte riktigt helt 100 färgen alltså, men vi prövar att dra några sådär naturliga streck rakt upp som man ska göra, och sen så går det mer naturligt in i brynet, så. Alltså jag kan ju säga så pass mycket att om till Lisa ska göra ögonbryn med de här så får hon fan något att bli foundation på sig, för all foundation kommer fan släppa. Men vi borstar igenom och sen så bedömer vi slutresultatet tillsammans, mina darlings. Alltså problemet är ju, oj vad nära de satt sig, jaja. De ska ju vara systrar och nästan tvillingar, så jag menar det är ju skit samma då ju. Problemet är ju nu att jag försöker låta mina ögonbryn växa ut så de får liksom så här att de blir tjocka som de ska, så man kan typ raka de här under så jag kan lägga ögonsugan ännu högre upp, tänkte jag. Så det är liksom därför det blir lite så svårt att fylla i ögonbrynen, för att fylla i dem där det här tunna babyhåret växer så blir det typ så här bauta ögonbryn, och det är inte snyggt. Nu är det dags att lägga läppar, det är det sista vi ska göra. Jag tänker att för att fullända den här förskräckliga looken så ska jag ta sånt här persikofärgat läppstift, bara för att det kommer att se ännu bättre ut då, hoppas jag. Den här skrikigt laxrosa persikofärgade läppstiftet kanske räddar GB-glassögonen. Vi ser. Yes, please! Snatched as fuck! Man bara, nej, det var du inte. Försök inte lura någon att du är snygg. Vet ni vad jag har glömt, mina darlings? Jag har glömt att glimmer i glåa mitt ansikte, så det får vi fan ta och göra snabbt som satan. 1 miljon produkter och ingenting har på sig, den tar vi. Vi tar min Kylie Lighter nu. Eller min Kylie Lighter, jag vet inte vad det här är. Det är något från Kina, pressed powder, the wet set. Jag antar väl att det här är såna pudergrejer du ska kunna ha på dig som typ highlighter, samtidigt som du kan ha det hela ansiktet för man skulle vilja ha sådär svettig glow överallt. Men vi tar den som i Kina paletten heter Privacy Place. Tar vi och blir lite privata här på mina kinder så. Oh yes, that crusty glow. Alltså den är faktiskt bra, det är den. För att även om den här innehåller typ arsenik och sånt skiter jag i, för snygg blir jag i alla fall. Oh yeah, that glow so hard I can die. Sen får vi ju ta lite Privacy Place på min näsa också, så att den blir glowy. Så, mina darlings. Det här är slutresultatet. Förskräckligt, men sant. Så är det här. Hur jag kommer att gå ut och supa kväll. Man bara, nej, gör inte det. Har inte folk försökt köpa det innan så kommer de göra det nu. Men låt oss zooma in, för att det är kring ögonen det mest spännande händer. Mascaran, skit nice. Fast på 2008-borste.
Linon, lätt att lägga. Det är bara jag som fuckar upp det, men jag tyckte ändå jag räddade med det här liksom. Brynpennan. Hade jag valt en annan färg och den här varit lite mjukare, så hade det inte sett ut som de hade sketit mig i ögonbrynen. Men visst, skitfint. Kontorn där, beskräp. Allting har fuckat runt i ansiktet, så vi zoomar ut igen. Nu blir jag snygg igen, fan vad nice. Hello Instagram, Polish Prostitute Deluxe. Jag hoppas att ni tyckte om videon, mina darlings, och att ni har lärt er att ni inte ska använda dåliga beautyblenders när ni försöker sminka er, för då blir det som små suddgummismulor i hela ansiktet och det är inte nice. Så glöm inte att prenumerera om ni inte redan har gjort det, och tryck på den lilla klockan och på en like och kommentera gärna vad ni tyckte om mina crusty lips. Så ses vi igen i nästa video, mina darlings. Och glöm inte bort, man får vara som man är när man inte blir som man skulle.